Jag läser en bok i lugn och ro. Jaha, jag ska börja med TikTok. Det ska bli jätteroligt. Hej då! Jag bryr mig inte, bara nu tyst. Jag kan sjunga och dansa. Tack för att ni tittade. Jag tyckte den här filmen blev fett rolig. Glöm inte att prenumerera. Prenumerera. Och ni får gärna skriva något i kommentarerna. Okej. Så ses vi i nästa film. Vet inte vad skulle jag säga.